Hej, mitt namn är Rebecca Govik från Goviks Dog Academy. Jag kommer idag visa för er hur man läser av K9s produkter och hur man spär deras shampoo och balsam olika produkter. Idag har jag med mig aloe vera serie, shampoo och balsam. Vi kommer ta steg för steg, börja med shampoo, sen gå vidare till balsam så ni vet hur man spär ut dem i rätt mängd efter vad som är angivet. Då ska ni få se här hur vi ska använda och då ska vi börja med schampot. Vänder ni på flaskan så ser ni på baksidan, här har ni instruktioner. Längst upp har vi vår svenska instruktion. Där står det hur vi ska blanda. Angivet för bästa resultat är 1-20. Vad menas då med det? Jo, det är att vi ska ta en del schampo och 20 delar vatten. Och vilken del man och måttansats, det får man välja helt själv. Idag väljer jag att använda matsked. Nu har jag en matsked med mig här. Fyller vi upp den med schampo i den. Sen tar ni den i någonting som ni vill blanda med. Då har jag valt att tillbringa det. Ner med alla produkter. Här har jag förberett 20 delar med vatten. Och här kan man bara lite enkelt med en visp blanda upp så man verkligen ser att allting har blandat sig. Sen är detta redo att hälla upp i en flaska eller i en svamp eller vad ni vill använda när ni applicerar och schamponerar er hud. Då var det dags till att gå vidare med balsam. Och balsamet ska ni blanda 1-40. Återigen använder vi måttförhållande med matsked. Alltså jag tar en del matsked med balsam och 40 delar matskedar med vatten. Öppna flaskan. Ta vår matsked. Får i hela denna. Och så tar vi vattnet. Vispar man lite lätt så man verkligen ser att det blandar ihop sig. Innan det är dags att använda den på hunden för att balsamera hunden med detta. Sen är det bara att använda.